Det är några gånger under karriären som man känner att antingen man själv eller laget fått ut max. Och det var verkligen ett sånt år. Man spelade innan skolan, på rasterna, efter skolan och sen på träningen på kvällen med Lindstads IF. Och man spelade tills antingen morsan ropade att man skulle komma in eller att man inte orkade stå upp för att man var så trött i benen. Att ha fått vara med på hela den resan, dels med SM-guldet men också cupsilver, Europaspel framförallt, att vara 18, 19, 20 och vara ute i hela Europa och spela matcher och vara med i Kalmar FF och göra det. 2011 var året där Vita föll på plats, vann den interna skytteligan. Var en högst bidragande orsak till att vi nådde final i Svenska Cupen. Och göra det på ett nybyggt Guldfågeln Arena, det var superhäftigt. Och jag kände att om jag har kommit en bit i karriären. Ett mål som i efterhand visade sig vara väldigt viktigt, det var borta mot AIK. Det var viktigt och det kändes så otroligt viktigt när jag gjorde det. Vi hade klart bättre förutsättningar att dels klara ett nytt kontrakt men också föreningens överlevnad, för det var verkligen tufft. Man ska inte säga att historien upprepar sig, men den rimmar ganska ofta. Det kan man för mig hjärtat handla egentligen om att ge barn och unga goda förutsättningar att få en bra start på livet. Vi är ute och besöker skolor, högläsning, ett projekt som heter Fair Play på skolgården. Fotbollen och idrotten framförallt har en enorm kraft ute i samhället. Att kunna nå barn på det sättet som vi gör, det känns verkligen, det är stort och häftigt. Man har alltid velat bli fotbollsspelare. Så nu väntar ett annat liv. Och för min del så är det att jag ska ta ett större ansvarsområde i Kalmar FF med hjärtat. Jag kommer kombinera det tillsammans med en del studier med inriktning i idrottspsykologi. Och sen så kommer jag även ha en fot kvar ute på fotbollsplanen där jag kommer vara resurs på akademisidan. Alla känner nog att Kalmar FF som förening är på väg framåt. På väg att lyfta mot nya höjder. Så att ha stått ut och verkligen kämpat i den här motgången som varit, det är nu man vill vara med på den här resan framåt och ha det här bakom sig.